Men... Fan, yeah. Ja. Ik had die pret. Ja, sharp. Okay. Sakta. Shit. Ja. Kasih boleh tampar. Tampar. Ja, nee. Ja, nee. Para de final. Ja. Ja, nee, nee, kita. Ja,
Titta. Halkar du mera? Nej. Här. Varsågod. Jag tänker på Ja, det är fortfarande. Ja. Maybe. Ja. Yeah. Ja. Nej. Tack.